ska fortsätta med en låt till här. Jag gillar ju, förutom blues, jag är egentligen ingen slide-gitarrist. Jag håller på att öva med det här bottle deck, som det heter, slide-röret. Det finns någon som kan det betydligt bättre än vad jag, men jag försöker. I alla fall nästa låt, det handlar om att man ska vakna upp. Det är lite så här punk-tanken jag hade när jag gjorde denna. Men dags vakna upp. En ganska kort, koncis och tydligt budskap. Woo! Bör vi komma till slutet av den här korta showen, eller vad man nu ska kalla. Fyra låtar. Och jag tänkte vi ska avrunda med en låt som handlar om att man blir väldigt less på någon i ens närhet. Det kan faktiskt vara en tillfällig grej med en vän eller någonting, men det kan vara också en person som man vill inte veta av. Du gör mig matt, heter låten. Sit och tig, du gör mig matt.
konstkatt. Att tycka som det gör mig bara lack. Sitt och tyg, du gör mig matt. Yeah.